hjärtligt välkomna ska ni vara till Fertils jultips. Ja, här står jag nu med en massa god mat som ingen orkar äta upp efter julen. Men framförallt så står jag här med en liten blomma. En julstjärna som håller på att ätas upp av hungriga bladlöss. Bladlöss, ja det är väldigt vanligt på den här typen av växter. Så det är ingenting att skämmas över. Man tar helt enkelt bara helt vanlig sån här insekts- eller spray. Och spraya nu aldrig på barn eller husdjur eller gamla människor. För spray i ögonen, nej, det vill man inte ha. Spraya bara lite försiktigt så här på... Jo! Alla de här matresterna kan faktiskt bli utmärkta ingredienser i en julepölse. Och då använder vi oss av en sån här helt vanlig köttkvarn. Vi maler ner lite pölse och lite potatis och andra... Det kommer inte... Man får hjälpa till att trycka lite rens. Aj, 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 aj. Det här lopappret, det var väldigt, vad det... Jo, nu återstår bara att smaksätta korven. Och det gör vi helt enkelt med hjälp av en sån här liten, liten loppa. Encephalitis faris. Som man hittar på helt vanliga katter. Den här lilla loppan, den sätter... Nej, nu stack den lilla rackaren. Aj, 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 aj. Vänta, det... Nej, jag har den här vid vänster till sticken. Så, nu har den... Jo, vi går vidare med kvällens nöt. Vad heter det här tillbehöret till ribbe? Sex bokstäver. Aj, aj, aj.